Har du ätit till frukost? Jag äter havre och enough proteinpulver. Ganska mycket av det var. Jag har ätit då. Nej. Lite äpplen hemma och sådär. Där är det. Amatör. Hallå på er. Vi står här och försöker samla ihop oss lite. Dags att köra ett ryggpass. Jag börjar en filminspelning om 2 dagar så jag är lite försiktig. Vi har tränat något alldeles kopiöst en längre tid. Så träningsverk är allt. Så jag tänkte idag kör vi ett riktigt så här hårt arbetarpass. Vi försöker inte sätta några världsrekord. Vi bara matar på. Vi kör som liksom ett baspass. Och visar lite hur ett sånt ser ut. Det här kommer bli hyfsat jobbigt. Ja. Det här är bänken för de som har fått spöket Laban-syndromet. När vi pratar rygg då så finns det 2 olika sätt att träna rygg på. Det ena är att lägga väldigt massa fokus på lyftande ryggövningar som marklyft, stående rodd med stång och så. Och genom jättemånga år så var det den jag gjorde mest. Det tycker jag vi tar ett separat pass när vi är riktigt taggade för att lyfta något tungt. Idag så kör vi fokus på övre ryggen, på allting som bygger bredd. Lite korsskiv också självfallet. Men och som vanligt när man kör alla sådana övningar så handlar det om att få skulderbladen att gå isär och ihop som möjligt. Det är det går ut på. Det handlar inte om att lyfta vikten utan det handlar om att få skulderbladen att röra på sig. Sen får vi väl fylla på lite grann med snack om allt möjligt. Allt eftersom vi har luft i lungorna. Jag har hittat min gamla gripptränare från när jag var ung och pigg. Jag vill leka med sen. Ja, jag måste leka med den länge. Alright, vi kör igång. Ja. Och en övning som har funnits med på kartan lika länge. Det var ju det allra första träningssystemet så hade jag med den här. Vanlig hygglig hantelrodd. Vad fan är det här? Det är till den. Och så är det är nästan jämnt så här, vi är på att vakna till liv nu. Men det är nästan jämnt så här att de bästa övningarna, det är de som är jobbiga. Om du tar i lungorna, man ska nästan vara lite halvsjuk efter varje pass. Själv hade man liksom huvudvärk nästan jämt när jag lämnade gymmet för. Det är de övningar som är bäst. Det finns nästan inget så här smidigt, gulligt sätt att nå framgång utan man måste betala priset. Det här är en ganska straightforward. Jag egentligen försöker bara släppa ut skulderbladet och sen dra upp det här så långt jag kan. Jag tänker på att stå ganska brett för att om man får på lite vikt sen så är det lätt att faktiskt låsa korset annars. Så! Glöm inte bort att prenumerera. Subscribe. Hjälp oss prenumerera. Tala om för era kompisar att de också ska prenumerera. Subscribe. Det är bara att börja. Det är att få hjärtat att inse att det ska öka från tomgång till arbetsvarv. Toga-mode. Bra David. Det vi gör nu först är ganska neutralt standard. Så frågorna framåt och håller den vinkeln hela vägen upp. Sen kan man rotera och göra olika varianter på det. Men för min egen del så jag kör mest det jag tycker det fungerar gott. Och sen när jag börjar bli trött så lyfter jag bänken och byter vinkel lite grann. Och då börjar jag leka med de där sakerna. Men först så kör vi lite bas. Vi kör 5 set så här. Nu är vi färdiga med de här lite lättare hantlarna. Och då tar vi fram Den här var en... storebror. Ja. Den här är faktiskt lite besvärlig för att den är så himla hal. Så det går åt en bra träning för nyporna samtidigt. Det brukar vara så här. Så försöker vi satsa på att köra ungefär 12 då hela tiden. Nu är varm och god. Kom igen.
Lite David. Kom så. Pepp, kör vi, kom igen. Gött David. Det är väldigt, väldigt få som jag har sett som har kommit hit och tränat som kan lyfta de där fulla sätt utan dragjärn. Som jag gör nu och drar så går armbågen ganska rakt åt sidan. Om du roterar så att du får knogarna framåt så kommer du lite närmare och kan egentligen dra ett djupare drag. Men det blir också så att när det blir väldigt tungt så tycker jag att skaderisken för bicep stiger när du håller knogarna åt sidan, för du får ett förfärligt långt streck där. Som du inte får när du gör så. Så jag försöker generellt sett att ha så lite uppåtroterat handflator som möjligt i alla ryggövningar. Då jag sitter fast bägge bicep. Och en av dem har jag dragit av på en roddövning så att därför kör jag oftare tunga, hårda med ganska neutrala grepp, det vill säga knogarna framåt och drar åt sidan. Och sen så bryter jag och gör alla rodddrag där jag har handflatan lite mer uppåtroterad i våg 2 sen. Jag har lite rättare vikt. Nu är det så att vi har bara de här 73 kilos hantlarna här. Vad är 76? Va? Så väger de inte 76? Ja, kanske de väger, men ja. vi skulle behöva lite tyngre hantlar för att få ner repsantalet. Så nu ligger vi och kör ganska höga reps. Och det är nästan mest jobbigt för grepp eller på att säga och flås, men det här tar bra, det ger bra träningsverk och så. Det är nästan lättare att köra jättetungt för att slipper man hålla på så länge. Det här lät alltid för. Förr i tiden när vi körde som allra värst så var jag, Tobbe och Nisse på gymmet jämt. En av oss tre, min polare Nisse där, han hade Slayer och han hade Eddie Meduza. Det var hans bidrag till skivsamlingen. Så ganska så snart så vart Slayer, det vart lite av husbandet. Det här med att träna på morgon. Vems idé var det? Ja, var inte vi. Och så tränar klockan 7 på kvällen. Det är jämt. Är det bäst? Ja, jajamän. Ja, okej. Kan man gå hem och lägga sig om man är trött. Det är bra. Det är bra. Så. Men jag tycker jag tar bra. Ja. Och weave är bra. Jag börjar generellt sett, om jag inte kör mark, så börjar jag alltid med roddövning. Och just det här passet kör vi inget sånt, men annars så brukar jag börja med stående rodd med stång. Jag tycker det är en bra övning för att få hela ryggen att komma igång bra. Också ganska enkel att hantera mycket vikt i. Styrketräning, det behöver vara. När någon säger att man kör tungt så har det absolut ingenting att göra med vad någonting väger, utan det handlar om hur många gånger du som individ kan lyfta den grejen. Och kan du lyfta den färre än 3-4, då är det tungt. Orkar du lyfta den 8, 10, 12 gånger, då är det ganska, det vill säga arbetarstyrka. Och sen högrepp så är väl egentligen allt däröver. Och ett bra pass ska innehålla alla de 3. Men de viktiga sätten, det är de som är lite lägre. Att vi sitter här och bara tjuvandas lite innan nästa varv, det är att när man kör 12-15 reps så här på lite mellanvikter så drar det rätt mycket syre. Jag gör inte 15 här. Det här är svårt, den tar väldigt bra på nyporna också. Kom igen. Nyper är inte problemet. Bara han får köra lite lugnt idag, för han har faktiskt lite krasslig. Kom så här. Ingen ursäkt.
åker vi. Kom igen. Bra David. Kom igen. Gött. Och släppa vikten är sista man gör som en liten belöning för man har Den är kommit färdig, så långt. ja. Med markering till sig själv att ni är färdig här. Tänk så skönt det med man kör med stång. Man är färdig efter en omgång. De har vända som fortsätta. Det är bra. Det är inte det lättaste att prata efter sånt där, men vi får ibland frågor så här. Om utförande och så. Framförallt på bicepskör och vissa andra övningar. Den bittra sanningen är det att som i allt annat så finns det flera olika paragrafer i det där. Men om du vet vad du håller på med och vet hur du ska utnyttja en övning och veta vilka muskler du ska ta i med, så kan det vara fördelaktigt och gå ur form en del för att få ut maximalt resultat. Men det säkraste sättet för de som inte är jätteduktiga på att träna är ju självfallet att köra väldigt, väldigt strikt. För då är skaderisken minimal. Men om man är trygg i övningen, om man vet hur du ska utnyttja den, alltså vilka muskler du ska ta i med och när du ska ha tillslaget, så får du bättre resultat. Om du utnyttjar övningen på rätt sätt och tillåter att använda lite tyngre vikter. Det är svårt att förklara det där, men på det sättet jag kör bicepscurl till exempel så får jag jättebra pump, väldigt bra resultat. Men ska man titta enligt vad folk säger så kör jag inte helt rätt. Men än en gång, det handlar om att få kontakt och veta när och var och hur man gör saker. Men så är det nästan med allting. Men för de allra flesta så är det säkraste och bästa sättet att köra superstrikt. För då går det inte sönder, och för de allra flesta som inte har kommit så långt så får man resultat på det också. Men för mig så under de sista 20 åren på gymmet så har jag valt att göra på det sättet att man går lite ur form. Och framförallt i marklyft och knäböj och vissa så här riktigt jobbiga övningar där du använder mycket, mycket vikt. Så länge du vet vad du håller på med så kan du tillåta att använda en tyngre vikt och få bättre resultat av den markeringen. Så det är lite svårt att förklara det där, men bara för att något inte ser precis ut som det gör i Ove Rytters träningsbok så kan det fortfarande vara helt korrekt. Vad sa du för träningsbok? Ove Rytter, inget illa om Ove Rytter. Ove Rytter var en av mina sponsorer, var han som var chefredaktör och drev tidningen Bodybuilding och kraftsport, så han är lite av en legend i svensk kroppskultur. Men han gjorde en mängd bra träningsböcker och introduktionsböcker för oss på min generation in i bodybuildingvärlden, eller styrketräningskulturen. Så det jag försöker säga på ett kort och enkelt sätt, att bara för någonting avviker lite grann från vad som syns för gemene mans träningsprogram så behöver det inte vara fel. Det kan vara något som man gör med flit på ett kontrollerat sätt för att få maximalt resultat. Så har ni fått ner pulsen till nästan normalt. Du ser väldigt pigg ut av er. Kör nu. Kör bara lugna 7 då. Och det är spyvarning. Bara för att förtydliga då, som ni hör, David är lite krasslig idag. Så om ni är krassliga på så vis att hjärtat går tungt, då ska ni vara jättenoga med och inte gå till gymmet alls. I Davids fall så är det lite mer magorienterat. Så är det. Men här är ju den värsta övningen. Ja, det är ju inte det bästa. Jo, det är ju det bästa, men det är ju fan inte lätt. Gör en 10 på varje hand så slipper du sista varvet, så kör jag ett sista omgång där så byter vi övning sen. Men som jag kör nu, det blir rätt strikt va? Eller blir det fortfarande? Jag tycker det ser bra ut. Det du kan göra är att du kan ju i uppläget här gå upp högre så du kan hänga ut i bott. För du går ner ofta och vänder i golvet, men det är ett val du gör. Du har en väldigt lång och bra rörelse på skulderbladen och du har fått jättebra resultat på den här övningen bara på 3 månader.
Ska man toucha med hanteln någonstans på kroppen eller? Jag drar bara upp den utan går i här. Ja. Jag lyfter upp handen här och sen kan du, så är det så att ju längre ner mot bäckenet du drar den, så teoretiskt sett så använder du lägre delen av latsen mer, men i det här fallet så jag drar ganska neutralt bara upp så här. Och jag får pump i hela. Och det här med alltså, att köra en paus här uppe och köra sådana saker, eller gå jättelångsamt ner, är det Generellt sett så tror jag inte så himla mycket på långsamma kontraheringar. Jag kan tro på att hålla emot en vikt och sänka den sakta. När du sänker en vikt, det är så att, eller om du sänker en tyngre vikt allra helst än du orkar lyfta. För det kan säga, musklerna fungerar så att det är fibrer som går i varandra så här. Och om du tvingar den här och hålla emot medan den dras isär, eller ännu hellre ha mer vikt så att den inte klarar av att hålla sig fast, så kommer kroppen lära sig att rekrytera fler. Alltså den kommer lära sig att haka fast i varandra på ett bättre sätt. Så det är därför man står och kör mycket bromsträning kanske för idrotter där man inte vill vara för tung men ändå kunna hoppa väldigt högt och så vidare. Så att sänka tunga vikter sakta är motiverat. Lyfta dem sakta så jag ingen som helst noll förståelse för det. Det handlar om att få en muskler att kontrahera sig så snabbt som möjligt egentligen. Så ett bra drag, eller åtminstone det får gärna vara kontrollerat, men det finns ingen anledning att göra en sån här grej. Jag har aldrig gjort det i alla fall. Vad skulle du säga med fler reps men gå snabbare ner, eller färre reps och gå långsammare ner? Är det någon skillnad på det? I det här fallet så blir det tillräckligt tungt så blir det att man försöker vara som en fjäder. I det här fallet omvänd fjäder, att man BAM! Och sen håller man mer kontrollerat då. Och jag försöker gå ner några gånger i varje set där jag nästan hänger ut någon sekund och sen fortsätter. Men om man får välja mellan 200 ting så tror jag det mest effektiva är att göra 5 hyfsat snabba, både upp och ner, än att göra 3 där du lyfter snabbt och sänker sakta. Skillnad kan vara om du ska göra en tung bänkpress eller någonting sånt, men då ska det vara precis som en fjäder. Du går ut allting, låser upp kroppen och på vägen ner så ska det nästan vara så här så att man bara väntar efter att stången träffar så du kan slå på all energi för att få upp stången så snabbt som möjligt. Jag försöker se den negativa fasen som en uppladdningsfas inför en snabbare kontraktion sen. Är det du eller jag? Ja. Kör vi! Bra David! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, kom igen! 10, ge mig 12, 11, 12, Mycket bra, för den där han är fasen kärv att lyfta på. Han vill ner. Jätteelaka handtag på mig. Kom igen, sista handtråden för dig då. Kom igen. Femman. Gott, kom igen. Tio. Bra där. Gör den magiska cirkeln. Dra åt den här lite. Det är mina gamla bröstpressar, hantlar som börjar vara. De har ramlat i backen för många gånger. Så räknar man aldrig så här 1, 2, 3, 4. För då när man kör tungt, det är inte det här, men om man gör det så blir man så trött i huvudet. Så man börjar alltid räkna. Jag räknar ner. Så det jag börjar på till jag kommer fram. Det känns inte lika långt bort då.
Så här har vi kört. Det har blivit ungefär 60 reps på de här. Det är ett ganska normalt tempo, men det ska vara så här så att man är lite tagen efter varje set. Då släpper man ner pulsen så att den är, jag ska inte säga tillbaks där den var innan, men farligt nära i alla fall, så att man inte får en pulskurva som skenar iväg. Hade det varit att vi kör tungt alltså, det vill säga att vi ska ligga och köra 2, 3, 4 så här. Då väntar man tills man är tillbaks där man var verkligen, så att man kan vara fullt koncentrerad och fullt återhämtad när man går på nästa vikt. Vi kör såna här arbetarpass, är det något mitt emellan, lite lagom tungt, och sen slita oss igenom passet då. Det är ett sånt här system, eller ett sånt här pass, hade det varit någonting som jag hade kallat en återhämtningsperiod förr i tiden. När man har slutat köra de här riktigt tunga lyften så har man ett par, 3 veckor där man gör så här. Och sen börjar man om igen med de här systemen som är mer riktade mot och höja prestandan inför en tävling eller något liknande. Men det brukar vara under de här perioderna som resultaten kommer i kapp från de här tunga serierna som man gjorde några veckor tidigare. Jag tror David är ute och kyler ner sig lite. Han har fått vad vi kallar spöket Laban. Det är när man går på så pass. Han är lite, kommer det direkt från sängen han. Så då slutar det ofta med att man får kroppen att bränna upp glukosreserven i levern. Och efter det så blir man ofta lite illamående och kritvit i ansiktet. Därav uttrycket. Så det var ett känt begrepp efter högreppsättarna för att man varit spöket Laban, och får man ligga ute i solen ett tag. Ut och kolla till dem. Ja. Hur går det för dig? Det går bra. Var det illa? Ja. Det här är bänken för de som har fått spöket Laban-syndromet. Ja. Det vill säga när man har kört på lite för hårt, ofta i samband med lite högre puls och som jag nämnde förut, det blir av att glukosreserven brinner upp lite snabbt och kroppen slår på adrenalin och lite alla möjliga grejer. Och efter då så blir man lite knäsvag, jätteillamående. Ja, så här brukar du inte bli. Nej, men det är också, han är lite krasslig och så du är nattmänniska och det här är morgon. Ja, och sen det blir väl inte bättre av den här starka mediciner. Magen mår ju inte bättre av det här kanske. Nej. Men vi tröstar oss med att vi är lite färdiga med den plågsamma rodden. Vi kommer variera nu, så vi kör andra varianter på rodd som inte är fullt lika jobbiga. Och sen börjar vi stoppa in lite underarmsträning mellan sätten. Så jag tänkte, anledningen till att jag gör det är därför att jag tycker att core och underarmar skiljer sig ganska mycket från vanliga muskelgrupper, vill jag på säga, för att resten av kroppen fungerar så att du ska träna hårt och sen så ska du ha maximal vila i så lång tid som möjligt, höll jag nära på att säga, men åtminstone ett par, 3 dagar. Och det är därför det är väldigt noga med hur träningssystem ser ut, så att du inte har, om du kör bröst till exempel ena dagen, så får du inte ha några övningar dag 2 eller 3 där de musklerna som hjälper bröstet också jobbar, för då kommer de inte växa som de ska. Underarm och core används av kroppen hela tiden dagligen, så de tål väldigt mycket stryk. Så de är precis tvärtom, de ska du nästan träna var och varannan dag istället för att få bra resultat. Det räcker inte med ett BSE-pass i veckan, vilket kanske för ben till exempel är fullt optimalt istället. Ge mig några minuter bara. Det är lugnt. Så det blir det säkert bra. Alla som jag känner som har varit bra har förmågan att ta i så att man blir spöket Laban. Blir man inte sån med jämna mellanrum så kör man förmodligen alldeles för snällt. Mm. Jag och sen min kompis Daniel, eller Rubbe som jag kallades, och Kalle Lein och det här. Usch, när vi körde grenträning, det var ju mer regel än undantag. Tobbe likadant, brorsan. När du körde gren? Strongmanövningar, grenträning, Jaha. strongmanövningar. Vi hade ett ställe borta, vi hade alla övningar uppställda. Ja, det känner vi till. Det var ju mer regel än undantag att någon då
låg lite vid sidan av och mådde illa när det var färdigt. Det här är egentligen samma. Skillnaden blir att du tar lite högre upp. Det jag vill åt är att få den översta delen på ryggen och även en del av trapsen att få jobba här. Vrider du handen lite längre upp? Ja, jag gör så här, så. Ja. Av någon märklig anledning, jag tycker inte... Jag har så många andra övningar jag alltid gör så här annars. Alla maskiner och allting hamnar man alltid här. Så med hantlarna går jag ofta lite bredare. Och det här är mer en avslutningsövning. När man ändå, höll jag på att säga, man ändå är varm och god. Och varför kör du inte den övningen som först? Nej, jag tycker den andra är effektivare. Den här tar mer på armar. Jag har lättare att få bara pump i ryggen när jag kör det på det första alternativet. Det här tar rätt mycket på armar också. Men det är att jag vill åt lite det här. Ni är ändå varm och god i latsen, varför inte avsluta med att... Hur går det? Det här tar så kopiöst de här precis. Känner mig helt genomvarm hela baksidan ryggen. Så finns det ingen anledning att nöta så där tok länge då. När vi körde marklyft är en annan sak då kör man ju ofta mer lyftarstegar. Det finns ju så himla många olika sätt att lägga upp ett system på. Det kan vi lite kort ta. Det beror alldeles på vad man vill åt. Generellt sett, om man tittar historiskt så från början så var det alla dessa pyramidsystem då, att man körde ganska lika hela säsongen. Men man kanske så att man körde då marklyft. Så börjar man med en 10 och sen nästa set vart en 8, en 6, en 4. Och sen drog man 2 ettor och sen efter det så gick man upp igen och gjorde en pumpset. Så står ju nästan varenda bassystem ut för de allra flesta. För mig i många år. Nästa sätt som många tränade efter, det var de här traditionella bodybuilding-systemen då, där man kanske körde 10 sådana, sen i 3 set och sen så bytte man till den här övningen, så körde man 3-4 set och gjorde 8-10 reps i den och så höll man på så höll på så. Och som jag nämnt någon gång tidigare, mitt system och som jag alltid har följt i stort sett, det är en mix av allt det. Jag värmer upp till jag är varm och god. Sen om syftet är att bli stor och stark, då kommer jag börja med en bra basövning så att vi kör bröst så hade det varit bänkpress. Och där kommer jag göra 5 dubblar till exempel. Säg att min bästa bänkpress då kanske är 250 kilo, okej. Då börjar jag på 180 en dubbel, 190 en dubbel, 210 en dubbel. Så håller man på sådär, så att det egentligen bara de sista som är riktigt full gas. Men går det på för tunga vikter med en gång så kommer det förmodligen gå sönder. Därefter så går man över och byter så man kör mycket möjligtvis bänkpress igen, men förmodligen byter man övning och sen så gör jag samma sak fast jag kör 5. En lätt 5, en tyngre 5 och så vidare. Till jag kanske inte ens klarar 5. Och sen går jag upp och kör högreps. Då får alla typer av fibrer stimulans och resultaten kommer ganska snabbt. Och vad är då syftet med det här? Och syftet med det här är egentligen att få kroppen och få budskapet att växa utan att ta sönder för många celler. För ju mer celler vi tar sönder, ju längre tid tar det för kroppen att återhämta sig och skapa tillväxt. Ett sånt här pass som vi nu kör, som vi kallar mer ett arbetarpass, det är ganska både jobbigt och snällt. Det är jobbigt för hjärtat. Vi får en bra pump, alltså så vi kör massvis med blod genom muskeln så den kommer läka ihop bra. Det är ingenting som du över tid kan köra i all evighet och förvänta dig att bli stor och stark av. Men kortsiktigt så är det här en bra typ av träning för att ge kroppen en återhämtningsperiod för det tunga som jag har gjort en tid bak. För att läka igen alla småskador och sen gå på det.
Jag har kört jättetungt fram till typ ett par 3 dagar sedan. Framförallt då på armar och bröst och så här. Och nu kommer det ett jobb och då vore det förödande att ta sönder sig nu. Så nu är det dags att börja trappa ner och köra mer högreps. Och högreps fungerar kortsiktigt väldigt bra om man bara committar sig till det. För det är som allt annat, det som i rally och vad det än må vara. Det är ofta den som kör hårdast som får bäst resultat. Det handlar inte specifikt om han pratar så eller så eller gör dit och dit. Den som kör så han inte har mer att ge innan han går hem kommer växa bäst. Och det är det som är det härliga med styrketräning. Det finns inga jättebra genvägar och de genvägar som finns är inte lagliga, de är bara ganska snart ut. I långa loppet så är det bara betala priset och kämpa på. Och sen kan man vara ganska nöjd med sig själv om man är hård nog att löpa linan ut. Jag gör alltid så här när jag lyfter hantlar från den här vinkeln, för att om jag har dem här så är det lätt att sträcka bicepssenan det första gången. Jag börjar här och sen går jag in. Nu när vi tränar så gör vi allting som var strängeligen förbjudet för. Jag står och pratar en hel del. Förr så var det så här. Jag och Tobbe Nisse mötte upp på gymmet. Sa tja, hur var dagen? Ja, jobbigt. Sen höjde man stereon så Kalle Längs gamla högtalare som står där uppe. Såg till att diskussion var omöjlig. Och sen sänktes det när passet var färdigt. Så man liksom körde sitt sätt, gick åt sidan, stod. Och sen när man tur igen så gick man fram, bang, bang, bang. Vi är klara med det där. Det första du kommer in till en stor glas. Han höll på att greja. Men det var så himla sprötigt priset. Så han hade ju pratat med dem som skulle komma. Så jag kan stå med det. Men han sa Vi börjar få upp rätt bra kraft i underarmarna igen. Däremot så fort man kör rygg och så här, man använder det här mycket så det är problemet med stora muskler och stumna hyfsat fort. Men just i armbrytning så har du ligger grepp i största allmänhet, så dels har du den här biten. Och så har du handledsbiten, liksom förmågan att curla handleden. Och nästa bit är förmågan att hålla uppe eller liksom vinklarna i handleden. Så jag försöker rotera på de tre, så jag kör någon övning för det här, någon övning för att hålla handleden uppe. Och sen greppträning rent allmänt med klämmor. Och när jag kör alla bicepsövningar och sånt nu så kör jag väldigt mycket sånt här. Att man släpper ner stången och lyfter upp, eller bicepscurl så här. Idag har vi kört rodd, och även om det inte ser så farligt ut, men de här hantlarna rullar handtagen på väldigt lätt så de blir fort väldigt jobbiga för greppet. Så gör att man får bita i sådant, så att så fort man är färdig med dem så känner man att man är som bränd i hela armarna. Man känner någonstans när man börjar tappa färgen i ansiktet och när det nästan gör lite ont i latserna istället för att det känns gött när de tar i. Så där är vi nu. Så nu fortsätter jag köra lite underarm. Och sen så är det här träningspasset börjar närma sig slutet. Vi kommer köra några lätta set chins med när vi går hem. Men det är ett ganska ärligt, vanligt heligt baspass. Ett av många tusen som har sett ut så här. Sen om jag kör hantelrodd eller om jag väljer en stång, eller det blir samma princip. Att vi inte kör någon sittande rodd här, därför att det är kort och gott alldeles för lätt. Om jag skulle välja en övning där jag fortfarande skulle försöka vara lite kaxig i, så hade jag valt någon form av sittande rodd eller stående rodd med stång. Men det var ju också
paradgren när jag tävlade, arm over arm och alla varianter som jag kunde jobba så. Så vi måste installera en ny maskin. Den gamla hedliga ABS:en har gått sönder och är utslängd, så nu har vi bara den här tricepsmojängen kvar. Men det är så det är, hitta en bra roddövning och sen jobba igenom ryggen på den. Enda nackdelen med just hantelrodd är att du kanske inte använder korset så mycket. Detta är ett arbetspass som du kallar det. Ja, det är ett arbetspass. Men det menar jag att man egentligen ligger med ganska hög puls hela tiden. Förhållandevis hård belastning där man ändå försöker göra konstant 10-12 reps. Det blir fort ganska hårt och du får ganska snabbt upp en riktigt bra pump. Så det sätt som kändes så lätt i början är en halvtimme senare jättesvårt. Och när man börjar stumna så faller effekten bort väldigt snabbt. Det går att göra varianter på det här, som när man kör bröst till exempel. Då kanske man gör så att jag har 2 maskiner bredvid varandra. Jag kör mina så tungt det går. Jag kanske är ner och kört 3-4 nu. Och sen så fort jag inte klarar det så bara går jag direkt bort till nästa maskin och sen kör jag 8-10 i den lätt. Bara för att få ut så mycket som möjligt av det. Det handlar ju jämt om vart man är på väg. I det här fallet, nu försöker jag se ut på ett visst vis för ett jobb. Då är det ganska bra att göra som jag har gjort. Att du har en tung period och du kör väldigt tungt och hårt. Sen tar du en återhämtningsperiod och du kör högreps. Och då kommer kroppen fylla upp sig med vatten och rätt vad det stiger i effekten. Det finns massvis med sanningar och sådär kring träning. Och någonting som är väldigt sant är det att man ska lite grann, för att det kommer aldrig vara så att du hittar en kod och sen så funkar den i tid och evighet. Utan du får göra variationer i det i alla fall. Om inte annat för den mentala resan, för det är väldigt frustrerande att veta exakt vad man ska klara för att inte vara sämre än förra gången jämt. Titta gärna på de resultat ni har gjort de sista 2-3 veckorna. Om ni konstaterar att ni inte har gjort några resultat på 2-3 veckor, inga förbättringar alls, så är sannolikheten på att ni kommer ha några framsteg de närmaste 2-3 veckorna genom att göra likadant farligt nära noll. Det är som vanligt, if it ain't broken, don't fix it. Men om det nu inte funkar, fortsätt inte att köra likadant, för det kommer inte vända. Utan då kan det vara, prova någon av de här systemen jag säger köra. Variera belastningen, inte så något att springa mellan 1000 olika övningar, utan det kontraktionshastigheten och modellen för muskeln att dra ihop sig som måste förändras. Det är bättre att köra ett kort pass och lida lite, kämpa, än att springa omkring på gymmet i 2 timmar, för att vi kör inte på timpenning här inne. Jag kände att jag har varit överallt och ingenstans det här passet. Det är inte optimalt. Vi lägger på här, man kommer köra 1. Så mycket som går. Jag har som pump i underarmarna och jag är så slut i dem just nu så att det kvittar vad jag gör. Jag påminner lite om det passet vi körde arm, du och jag, Kalle, för ett tag sedan. Jag satte någon form av bottenrekord genom hela min karriär. Vi körde curl där. Jag måste säga, jag är helt slut. Du ser väldigt helt slut ut. Jag känner mig inte gjort något. Så glöm inte att följa oss och så ser jag fram emot att träffas nästa avsnitt. Sådär. Hej på er. Ha det fint.